As a carpenter, having these tools with accurate precision cutting always gives me a great finish. Being able to do a long cut or several long cuts with the rails, you know that each time it's going to be spot on. Det är viktigt för mig med hållbara verktyg. Det måste hålla. Vi har tuffa miljöer vi jobbar i. Som här är vi ute på en ö. Det tar lång tid för oss om vi behöver åka och byta maskin. The weight of the tool surprised me how light it was. Lovely bit of kit. It's really light, really user friendly. With the batteries I can use all my tools, do the cut quickly and move on to the next job. Vikten på sänksågen är faktiskt skön nu när man bara har ett batteri på den här. Motorn i sågen var väldigt kraftfull. Svarade bra när du klyver till exempel. Det är en ganska tung uppgift. Men även fast den bara har ett batteri så klarar den uppgiften väldigt bra. Charge mine up probably once a week if that. But yeah, they're really impressed. Ta batterimaskiner från en tillverkare, det gör ju att vi har ju alltid batterier som är laddade. Om du blandar från olika tillverkare, då är det alltid något batteri som man behöver just då som är oladdat. My plunge saw, it's invaluable. It's probably one of the best tools I've got for doing most of the cuts I need it for. It gives me the quality I'm looking for and the quality that my clients are looking for. It's better to spend a little bit more to gain later on. Med MILWAUKEE sänksåg med endast ett batteri så känner jag att vi klarar av ett dagsjobb med den utan problem. Allting är komplett för oss. Det var den sista lilla pusselbiten som vi saknade.